V64-tips med Sören Englund. Vi är här med varsin mössa och det blåser och regnar ute, Sören. Ja, tomtenissetips idag. Tomtenissetips? Ja. V64 avdelning 1, 7 hästar kör kallade. Englund, vad har vi att säga om det här racet? Ja, det är ju ruskigt kapabel som är favorit. Det är Västerbo Exakt. Den är ju helt vansinnigt bra för klassen. Spik? Alltså, ja, alltså den vinner ju hur lätt som helst felfri. Den är betydligt bättre än de andra, så jag vill säga att det är en spik. Det unionstravet där på Färjestad var väl en av de bästa upphämtningar man har haft i år på en häst. Jag tror det är den bästa upphämtningen jag har haft i år. Då spikar vi. Ja, jag gillar den. Det är hög kapacitet. Dessutom är han ju stallkompis med Sokolain som är min favorithäst nästan för dagen. Så det är två jättebra hästar de har där. Sokolain ännu bättre, men denna är riktigt bra. V64 avdelning 2 då, Englund. Hur läser vi det här loppet? Det är med voltstart. Ja, det kan man ju fundera på. De är inte så startsnabba där fram. Det har ju naturligtvis Vejo sett, så att han lär ju försöka köra för ledningen. Han tyckte han inte var särskilt startsnabb, men däremot trodde han väl att han hade lite spetschans ändå då. Så att det är väl en av dem som kan vinna, men jag undrar om inte Konrad Lugga var så bäst där. Cougar Woodland, nummer 9 pratar jag om. Den är kapabel och bra i alla fall och verkar vara uppåt i form. Så den säger jag först. Och Bonett nummer 7, Peter Untersteiners, bör man ju ha med tidigt också. Det är jämn och bra häst. Är den kapabel då? Ja, så det är. Jag tycker det är rätt så bra när det stod vinner på 14 blankt voltstart. Som han gjorde det. Det kan jag nog kalla att den är rätt så kapabel. Men inte överdrivet bra alltså. Det är den inte. Nej, vi vänder blad till V64 avdelning 3, ett treåringslopp, 6 LOA, AM, 7 Fontaine, Brodde, 3 Wildest Dreams. Har vi läst upp den hetaste trion? Ja, jag tror nästan det. Du sa 6, 7 och 3. Ja. Ja. Ja, det är nog den heta trion. Sen Multobene nummer 5 där, MT Multobene, var ute och värmde precis. Jag tyckte den såg ganska bra ut. Lite rund man kanske, men det gör ingenting för att det ska finnas och slipa på när de är 3 år. Nej, jag gillar typen på den. Dessutom är den ju bror till MT Joinville som har gått så jättebra för Sundsvall Richter heter de väl, va? Så att det finns lite fart i den också. Så det är nog 4 hästar som kan vinna. Det är första starten i ny regi, va? Ja, den är köpt till han Lennart T. Johansson på Axvalla där. Bor väl i Sollebrunn tror jag någonstans. Mm. 4 hästar. Ja, jag vill nog inte chansa jag på någon, så är jag nog lite inne på den Wild Stream där. Som dessutom står det rätt så bra odds. Den står i höga odds för den ska kunna en hel del. Och det låter på Ulf Strömströmer som han i alla fall är lite sugen. Spännande. V64 avdelning 4, Ladegårds inredes amatörserie. Det är den sista omgången. 6 Skip Bo är mångas favorit förutom han som tippar i programmet. Och det var jag som gjorde den här veckan och jag glömde Skip Bo, får jag säga helt enkelt. Oj, en programtippare har glömt en häst. Men den är jag glömde den. Gjorde jag inte, men jag gjorde fel. Eller det får vi se om jag gjort rätt eller fel. Vi har ju snackat upp den både du och jag många gånger. Jag vet. Det är ju en bra häst som, ja, för mig är den rätt så klar tipsetta, men varningen är ju att den kan vara lite svårkörd, tror jag alltså. Det är inte säkert att de som håller på med den tycker det. Men defilering loppet. Ja, här passerar nu defileringen till kvällens första lopp. Det är ett storlopp, struken nummer 3, Syria då. Vi har körsnäsändring på nummer 6, Alesia Go, som ikväll körs av Stefan Söderqvist. Och start om 4.45. Varsågoda igen. Ja, Skip Bo kan alltså vara lite svårkörd, säger Sören, samtidigt som vi kan påpeka att vi även sänder den här tipsgenomgången live på Facebook ifall man vill vara med och integrera och kommentera där. Svårkörd Skip Bo, det bakom då, är det ändå ett amatörlopp där det kan hända lite grejer? Ja, jag är överdriven när jag säger att den är svårkörd, men jag säger som så, det är inget perfekt amatörekipage. Så att det finns viss varning för det då. De som är någorlunda lättkörda alltid gör skapliga dopp. Det är ju nummer 3, Frankie Five Angel och Harry K. Men om sen om de har någon stor chans i loppet, det tror jag inte ärligt talat. Nej. Så jag tror mer då på egentligen, ja, nummer 12 tror jag en hel del på. Victoria X, för den kan mycket. Den kan mycket, hög kapacitet. Och säkerstallet har ju ofta vinnare, det har vi ju lärt oss. Treåringar mot äldre, stor mot Hingstad. Ja, det är inte bra, men det är italienskt ändå. Den har gjort en hel del starter, så att den har redan fått upp farten. Och man har en liten, rätt så bra kunnande och maxkapaciteten där, tycker jag, om man följer den.
var ju med i V75 senast och hoppade in på upploppet. Det hade gått en fin tid och vunnit på 15 tid. Nej, det är rätt så bra. Men totalt sett gäller det om man ska spika en häst och hitta en treårigt stort. Då ska man inte göra det om den möter äldre. Då ska man ha det som en spärr emot sitt tänkande helt enkelt. Försök ta ner den lite grann i snacket. Men som garderingssträck räcker de bra. Det har du sagt 2 gånger tidigare i år. Vet du vilka hästar du pratar om då? Nej, ni kan inte det så här bara rakt av. Shanti med Björn Goop och sen Da Pepperboy när de var favorit över 3-1. Ja, Da Pepperboy, den hade vi väldigt negativt på just inför den starten. Det har du alldeles rätt i. Det var mycket bra. Det var väldigt bra avslag faktiskt. Ja, det gillar jag, det avslaget. Jag har fått mycket beröm för det också. Ja, men det är säkert. Nu skojar jag inte bara, utan nu var det så. V64 avdelning 5, dagens dubbel avdelning 1. Notera att Kim Eriksson inte kör här ikväll. Han har blivit skadad i sin hand. Så det är Micke Jandersson som kör nummer 1. Popano Euphoria som vann senast till 18 gånger pengarna. Vad står hon i idag? Dåligt spel till 4 gånger tror jag. Då tror du inte den vinner? Nej, det tror jag inte. Jag tror Flashing Victory vinner det här. Den här har du snöat in ordentligt på. Ja, det har jag gjort på grund av att jag ser hur det går till. Ungefär som när jag sa Stad Muffin, när du sa att du kommer ihåg tipset jag gav om den. Jag sa ju precis varje meter hur det skulle gå. Och det blev ju exakt så. Det var bara kilometertid jag inte kunde pricka på 3/10 ner tror jag. Men skitsamma. Nu går det till så här att nummer 3 Angel Rich är travsäker. Ganska startsnabb. Och nummer 4 där är en riktig startraket från Norge. Alltså kommer nummer 3 och 4 förbi Pompano Beach Euphoria direkt. Och då ligger den antagligen i tredje invändigt. Och så kommer Flashing Victor efter 300 meter senast och sätter sig i ledningen. Var ligger den? Släpper takter om man får spets med 4 Free Times Lady. Det tror jag, det är en ganska enkel här stället talat. Den kommer inte ha någon stor chans mot Flashing Victory. Den här hästen har egentligen Per Oleg Mittfjeld tagit emot i träning för att det skulle vara ett förestå som skulle göra oss ordning och sänka sitt rekord. Och sen skulle man betäcka den och den kommer väl att gå taven under vårkanten någon gång. Men det är en rätt så fin häst. Bra info där. Vi knyter ihop säcken i V64 avdelning 6, Sören. Vad har du att säga om det här loppet? Då ska vi se vilka som var med där. Ja, där har vi den fina Hicko Depo nummer 6 med ganska startsnabb, vidare upp i en offensiv och bra kusk. Sitter nog i ledningen ganska tidigt och det kan vara lösningen på loppet. Nummer 6 Hicko Depo i sista avdelningen. Lycka till på V6.